linie nu, på linje! Driv över, driv över! Hämta boll! Jag kolla linjen! Upp, upp! Support! Synd, ska du jättebra! Nej, det går inte. Ja, det är 14 tusen. Det är en grej. Ja. Det var ett par support på Ture! Support, support! Titta upp, Exar! På linje och jaga! På linje! Upp nu, upp, upp, upp! Härligt! Bra Andreas, bra Axel! Släng fast Andreas, bra Alex! Enkel rugbykillar, du drar en kille, passar till någon i bättre läge så springer i luckan. Enkel, enkel rugby. Låter bollen göra mycket jobb, ni springer i support. Då kommer ni kunna få de här luckorna själva. Alexander spelade ju. Oskar. Bra Oskar. Support. Bra Oskar. Gör prisen. Härligt. Nu drar vi. Vi drar motståndaren mot mitt plan. Oskar. Oskar Alex. Nu drar motståndaren mot mitt plan. Ska gå ut så länge? Oj, oj, oj! Vilken jäkel! Först mot Uppsala med 70-20. Sen så mot, du ser från semi, antingen 40-30 eller 30-20. Oj! Ja! Nej. Det är bra också! Oskar! Support! Kan han passa till?
Det var framåtpassa igen du tog det. Han var jättebra. Jättebra. Samma sak igen och så gör det för kämpa. Jag jagar på position. Okej då. Ta. Med dig Erik. Jag
Jaga! Support! Erik, in i skallen där! Det är ganska effektivt här för att man fångar inte så bra, man har inte många med sig när man fångar den gör motanfall. Så det, man vinner mycket mark också när man sparkar. Förra helgen var vi alldeles för många, då var det liksom så här, antingen var det för lite eller för många på dagen. Det är svårt att byta fem åt gången. Bra jobbat grabbar. Då ska vi se. Nästa byte ska vi Jag tror inte han har djur. Ja, han är. Jag tror att jag ska stoppa min lunga. Jag tycker inte det.
väl fan. Upp nu, Exxon! Upp, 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 upp! Stolt och sov, grabbar! Gå, Erik! Gå, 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 gå! Härligt, Erik! Det är helt rätt. Nej, inte riktigt. Det är bra. Den var jättenära. Ni anfallslinjen, lyssna på klubbaren. Du får måste bara tillbaka innan du plockar bollen. Ni har kolla höger. Fart. Upp. Passa ut bollen. Gå in dem, Alexander, Erik. Gå in dem. Erik, ropa att det finns. Passa! Passa ut Hagen! Det här var ju fyra personer passa till. Han hade bara skott i hösten där. Och två, tre grejer som likadant. Erik, kom! Den killen. Kom! Jag kom! Det var jättebra att se det, men jag tror inte att Alex såg det. Ropa på dem, jag är med! Skrik, det finns Hagen från svenskar. Och jaga! Vänster! Jag kommer bakom! Passa ut vänster! Kör! Stor lucka vänster!
Lägg ner bollen. Upp på linje, upp på linje! Passa bollen! Passa vänster! Okej, vinkel grabbar. Okej. Oskar! Oj! Åh, vilken tuffing, va? Styrketräning. Oj då! Kör oss nu, Erik! Du passar höger! Kom ut bollen höger! Kom, kom, kom! Kom ut! Kolla Erik, på kanten! Ut vänster! Var är pappa? Håll, håll! Var är Bexhaus? Håll igen! Fram mot dig!